mina följare från Afternoon Show med Filip här inifrån omklädningsrummet. Idag har vi en gäst, ingen annan än vår grabb från Stockholm och storstaden, även huvudstaden. Tjena Robin Filip. Tihi. Tjena, tjena. Hur är läget? Ja, det är bra, tack själv. Gött. Bjälsa idag. Och jobbig dag, jobbig träning. Jobbig dag. Ja, nu är man trött. Så nu kör vi. Nu kör vi. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt med The Afternoon Show hos Filip, eller with Filip, eller vad ni vill kalla det. Det spelar inte så stor roll. Ni såg en introduktionsvideo från omklädningsrummet, men ni fick se lite hur vi grabbar har det. Och som ni vet så är det Robin Tihi som kommer till mig idag och jag ska prata lite smått med honom. Men en liten presentation av just denne grabb från Stockholm och huvudstaden. Han gjorde debut i Allsvenskan som 18-åring med AIK och har redan hunnit spela en del matcher med dem och förhoppningsvis kommer göra en riktigt bra säsong med oss. Välkommen in, Robin Tihi. Tack så mycket, tack så mycket. Kul att ha dig här. Ja, det är kul att vara här. Känns bra? Ja, det känns bra. Det känns riktigt bra. Mycket bra. Och vi har ju lite små frågor som vi ska börja smått med. Där vi börjar liksom, ja. Du vet lite smått om du har kollat på de andra intervjuerna. Ja, och jag tittar på Freddys i alla fall. Så att, jag har koll på några frågor. Freddy gjorde det mycket bra. Ja, Freddy är vass. Freddy är vass för kameran faktiskt. Riktigt bra. Så om vi börjar lite smått med din ålder. Mm, ja, jag är född 2002, så jag är 19 år gammal. Fyller 20 år. Så att... mm. Och din familj? Jag har 4 syskon. 2 äldre systrar och sen en yngre syster och en yngre bror. Och sen båda föräldrarna. Och din lön? Lön vill jag nog inte gå in på. Men man kan leva på det. Det kan man göra. Utbildning? Utbildning. Jag har gått ut gymnasiet. Jag gick juridiklinjen. Så jag har examen från gymnasiet. Hobby? TV-spel. Riktigt vass. Riktigt vass. Ja, riktigt vass tv-spel. Och favoritfotbollsspelare? Filip Eriksson. Det är det första som säger det faktiskt. Så det gillar jag, det gillar jag. Du har ju som sagt kommit hit till en till synes mindre stad. Och det är ju en mindre stad än Stockholm. Och även en annan typ av klubb har du kommit till om man jämför med AIK. Hur har första tiden varit både i staden och i klubben? Första tiden har varit bra alltså. Först tänkte man, du vet, när man kommer från en liten större stad som du själv säger till en lite mindre. Då känner man ju liksom såhär, undrar hur det här kommer gå, man kommer ha tråkigt under dagarna. Men nej, jag gillar det faktiskt. Det känns, alltså, det känns trevligt vad man säger, hemstad. Och sen samma sak med laget. Jag gillar laget mycket. Det är roliga grabbar och ja, det är en skön träningsmiljö. Mm. Hur känner du att vi har precis spelat mot Ängelholm, Svenska Cupen nu, vinst 2-1. En helt godkänd match, bra resultat. Vad tycker du själv? Det var iskallt. Det var riktigt, riktigt, riktigt kallt. Alltså du vet när man spelar... Jag vill bara flika in där lite Robin och säga, alltså, det var som Freddy sa, på filmen eller videon eller hemma i tv-soffan, då ser det inte kallt ut. Men när vi väl var på plats, ja, det var inte många tår som fanns kvar hos oss. Nej, skoja inte. Speciellt eftersom det regnade innan. Och sen blåser det på en och sen började det hagla. Mm. Det var iskallt. Men som sagt, som du själv sa, det var en stabil match egentligen. Lite tråkigt att de fick dit ett mål i slutet. Det skulle vara skönare med nolla, men ändå stabilt. Sen är det match igen nu på lördag. Och det ser vi fram emot då vi möter Guys hemma. Ja. Så vi hoppas att vi ser er på Jusseveka, konstgräs. Och förhoppningsvis kan ni heja fram oss i en seger. Förhoppningsvis. Robin, som jag sa lite innan så har du spelat en del allsvenska matcher med AIK. Och vi är ju inte så jättebortskämda med allsvenska matcher i laget kanske än så länge. Vi har en del som har spelat lite innan. Antonsson och Oskar Johansson bland annat. Är det någonting du sitter och skryter om i omklädningsrummet eller liksom så här, säger det till grabbarna lite smått så att du har spelat liksom allsvenskan eller något sånt för oss som inte har gjort det än så länge?
Alltså nej, men ska man skryta om någonting? Det är inte många som gjort mål på debut. Nej, det är skämt åsido, men det är klart att det är viktigt. Alltså, det är, man kommer in med en annan mentalitet om man ändå har kört eller spelat några matcher innan. Inte för att det var så överdrivet många, men ändå när man har erfarenhet, man blir bekväm i skorna. Mm. Och det är alltid bra att ha några som har varit med om det innan, så kan ni lyfta upp oss som inte är så erfarna av allsvenskan än så länge i alla fall. Ja, kanske. Kanske? Ja. Nu lät det bra bara för kameran. Egentligen tycker jag inte så. Det var bara nu. Det skulle låta bra för Robin här. Men, du är ju en av grabbarna i laget som har landslagserfarenhet. Vi har några som spelar i lite olika landslag runt om i världen, och du har ju spelat för två landslag än så länge, ungdomsnivå. Du har ju representerat både Sverige och Finland, och nu senast Finlands U21 landslag. Hur kommer det sig att det blev just Finland? Alltså, nej, det kändes bara rätt där och då att ansluta till Finlands U21 lag. Jag kände att tränaren hade bra liksom planer på, ja men på liksom framtiden, på spelet, på allting liksom. Så jag kände liksom, ja men varför inte, varför? Jag är ändå finsk, jag har finskt pass, kan språket. Jag har gått i en finsk skola när jag var liten, så att det är inte så att det ligger långt ifrån hjärtat, om man säger så då. Så det kändes naturligt bara att välja ja, just Finland där då. Kan du bjuda någon finsk fras här för kameran? Typ, hej, hur mår du? Moi, mitä kuulu. Ja, det lät bra. Ja. Det låter bättre sen när man kommer ja, hem. Mycket bra. Robin, än så länge så det är jäkligt kul att ha dig i laget här. Ja, tack. Det känns bra som du har kommit in bra i gruppen. Och vi är ju spända på det eftersom det är från storstan och så här, och du vet, många artister från storstaden också. Ja. Så att jag har ju en programpunkt som heter Filip frågar, där jag tänker så rent spontant då att du har ju artisteriet i dig. Jaha, okej. Okay. Så att du kommer nu få välja en valfri låt. Aha. Som du ska framföra här framför kameran. Ja, typ 10-20 sekunder som du vill sjunga. Okay. Så vi får höra din ljuva stämma, och så att du visar liksom att ja, men jag är från storstan precis som resten av artisteliten är. Så en valfri låt då? Ja, vilken du vill. Alltså, det kan vara allt från Bärba vita lamm till någon rapplåt till country eller vad du vill. Okej, okay. Ja, hur lång tid får jag på mig med den låten? Ja, men du får, jag tänkte jag ska avsluta videon nu. Lite smått här, jag pratar med dem där hemma och sen, ja. Sen så får du ordet och tv-tiden, så bara kör du. Okej, okay, klass. Så det är reklampaus nu då? Nej, det är ingen reklampaus, så du får inte så lång tid på dig. Så jag vill tacka för att ni har kollat, och hoppas jag att ni kommer på lördag mot guys och är jag framåt till en seger. 100%. Sen så kanske det här avsnittet släpps efter, men då hoppas jag att ni kommer till Malmö och titta på den matchen. Så ja. Det ska bli kul, och så säger vi, eller säger jag, varsågod Robin, gör ditt bästa och visa oss i Värnamo att du kan sjunga. Ja, tack. Varsågod. Every night in my dream I see you, I feel you. Tack så mycket. Tack så mycket.